Alltså, det dummaste, vänstern. Vänstern hela SD, nazister, det här var roligt bara. Okay. Vi kallar typ största delen av folket nu med nazister. För att bara för att SD och i högen vann. Mm. Och nu ska jag bygga det roliga. När Julip ska bygga den åt mig. Han ska bygga General Store. Var så att ett tag så hade William på recording som han hade samtal med oss som spelade in grejerna vi sa. Eller? Jag har spelat in alla samtal med honom. Har han alla samtal med Sparve? Alla samtal med dig har han inte. Vad har han? Han har alla samtal han har haft med dig har han inte. Varför? Därför är det sant. Blackmailing material? Eller vadå? Det är också bra. Det tror jag också.